Ja, det här är mig vetligen första gången som det görs en sån här stor tävling I de här trakterna. Och det ska bli fantastiskt kul. Det är ju väldigt variationsrik mark I det här området. Det finns lite av allt och något för alla skulle jag vilja säga. Det finns både urskog och citykänsla, barrskog, lövskog. Det finns täta vatten och det finns öppna vatten och verkligen någonting för alla. Det är dags för det tredje racet I 2015 års Swedish Adventure Race serie. Och premiär för The Beast, ett 24 timmars adventure race för fyrmannalag eller duo lag I open class. Med trekking, paddling och cykling genom de två småländska kommunerna Uppvidinge och Växjö. Lagen gör sig redo utanför Outnorth-butiken I centrala Växjö för tävlingens första sträcka, prologen. Prologen är I år en cykelorientering runt I de centrala delarna av Växjö. Ut från citykärnan, genom parker, naturreservat och bostadsområden. Efter drygt en timme anländer lagen Växjös fina camping- och badplatsområde I Evedal, som också kommer att fungera som ett av racets knutpunkter. Då har vi avslutat prologen här på Evedal och vi väntar in bussen som ska ta lagen ut till Libbhults ängar och omstarten I Uppvidinge kommun. Team Outdoor-experten ligger just nu I ledning efter prologen och sen får vi se hur det går på sträcka 1 upp mot zipline. Det kändes bra. Vi fumlade till oss lite grann I början och missade vårt tänkta vägval I början på regeringen. Men sen fick vi upp farten ganska bra, hängde av de andra lagen som var runt omkring oss. Kom ikapp laget som körde rätt. Och ja, vi följde vår taktik att vinna prologen så vi har ett bra läge nu och kommer först till zipline. Ja, det var full fart hela vägen. Ja, det var kul. Mycket snabba korsningar och snabba beslut. Men det gick bra. Inga misstag. Cirka 4 mil nordöst om Växjö I Uppvidinge kommun ligger idylliska Klavreström med Libbhults ängar. Starten för Vildmarksleden och den riktiga starten för The Beast 2015. Tider och placeringar från prologen ligger till grund för den jaktstart som nu lagen står inför. Och Team Outdoor-experten först iväg. Bara sekunder efter Karlstad Multisport guld. Trea ut Nordic Adventure Racing. Följs av Uppsala Multisport och Sportron Skövde löpandes tillsammans ut. Outnorth Adventure Team också på väg ut från Libbhults ängar. Kommunen som då ligger mitt I Småland har ju det typiska man egentligen förknippar med Småland. Urskogen, sjöarna. Området kan man egentligen säga är början på småländska höglandet, så vi har dels urskogen men vi har också att det börjar bli kuperat här. Det är en ganska kuperad omgivning som kommer möta deltagarna. Lite svårtillgänglig, orörd natur är det fortfarande, vilket är jätteroligt att visa upp för deltagarna. Lagen kommer ta sig upp från Libbhults ängar till här, ziplinebanan via Vildmarksleden. Här kommer man då sippa, man egentligen kan säga en spänd stållina mellan två höga punkter. Så lite äventyr.
fram någonting, se till att äta. Efter ziplinen, då man har lämnat av sig utrustningen, så kommer man då ta sig via höglandsleden ner mot Ramkvilla. Det utmanande ut med sträckningen kommer nog vara framförallt, fast det är tidigt skede på tävlingen, så kommer den vara väldigt utmanande, krävande, för det är otroligt backigt för att vara i Småland, kan säga. Det är mycket upp, mycket ner, småstigar, urskog, sån härlig trekking egentligen som väntar de deltagande lagen. Lag Outdoor-experten med Olof Solberg, Peter Gustafsson, Evelina Larsson och navigatör Tobias Öström har här skapat sin ledning på cirka 20 minuter. BIS 2015 kommer ju bjuda deltagarna på ganska långa sträckor, kanske särskilt på trekkingdelen. Det är rätt många kilometer totalt sett som de ska avverka till fot, så inte de mest lättpasserade sträckorna heller. Man kan lätt luras och tro att Småland är platt, men då går man bet om man tror det. Sen bjuder ju den här tävlingen på väldigt mycket dagsljus. Det kommer bli fin skymning och fin gryning, och det hoppas vi också att de tar sig tid att njuta av. Uppsala Multisport med Anders Jansson, Anton Lidblad, Joakim Nyström och Elin Björkman här på en femte plats med pigga steg genom Ramkvilla. Och som trea här det skandinaviska laget Nordic Adventure Racing, Wendy Fjällstad, Jo Inge Fjällstad, Helene Persson och Jakob Westerberg. Och krigande på fjärde plats Karlstad Multisport Guld med Ida Svensson, Jonas Evaldsson, Henrik Gustafsson och Magnus Albinsson. Som första lag in till växlingsplats 1 i vackra Asa och in mot racets långa paddelsträcka så har vi Team Outdoor-experten. Ja, nej, men vi hade bra fart och felfri orientering, så att just nu har vi bra go i lagen. Vi har legat på en bra energinivå och försökt att spara oss ändå, så att vi ändå har fräscha ben nu också. Så. Ja, det blir skönt att paddla. Fläkta gött. Det blir nog väldigt fint också. Nu när det är så fantastiskt ljus. Laget gör ett snabbt byte och hinner sticka väg ut på sjön innan lagen bakom har kommit ut från urskogen. Sport som Skövde, Multisport, med Carl Fredrik Andersson, Marie Krysander, Mårten Svensson och Rickard Brankell har under större delen av trekkingen legat på andra plats och växlar här också ut som tvåor. Med Nordic Adventure Racing inkommandes i härlarna. Karlstad Multisport har gjort en superväxling och är trea ut på vattnet, nu strax före Nordic Adventure. Vi är här i Asa på väg ut på en kajak- eller kanotpaddling på Asasjön. Vi har andra lag, tredje lag och fjärde lag tätt här, så vi ser fram emot en spännande strid på sjöarna. När man börjar uppe i Asa så är det ju fantastiskt fina smala sjöar med skog på bägge sidor, och det är inte speciellt svår orientering heller, utan där har man en ganska så fin start där man liksom kommer in i paddlingen ordentligt och får lite tryck i den och har
lite faktiskt njutbara ytor och börjar med lite en sjö som är långsmal. Sen kommer man även in i en smal bäck som man paddlar igenom med lite vass på bägge sidor. Och kommer man ut i några andra små sjösystem innan man till slut kommer ner i Åby där vi har en sluss. I bäcken mellan Asa och Tolgasjön har Nordic Adventure blivit tvungen att gå i land. Jag tror det löp lite för hårt i starten, ja. Då begynner med så tar jag ho i strik. Men senare på den sista träckingen så blev det omvänt. Vad är det som har hänt då? Nej, så är det krampe då. Ett utav de förhandstippade lagen, Out North Adventure Team, med Christer Kasselsjö, Christian Eriksson, Oskar Engberg och Ilona Schouten, har efter en knackig start med stukad fot nu börjat knappa in och håller ett fint tempo på paddlingen. Klockan närmar sig midnatt och den ljusa sommarkvällen övergår nu för några timmars tävlande i mörker. Uppsala Multisport har här nått slussen och lyftet i Åby. Paddlingen går vidare i nattmörkret, söderut över sjön Helgasjön. Små öar och kobbar bidrar också här till en lite mer svårnavigerad sträckning i racet. Outdoor-experten har gjort en fin etapp och drygat ut sin ledning här vid landstigningen på Evedal. Mot nattens långa mountainbike-sträcka. Fram emot den här cykelsträckan har vi gjort. Det har vi gjort länge nu. Halv ett, ja. Ja, men det är bara att köra. Ni är redo för någon hjälp? Karlstad Multisport Guld har också navigerat rätt i sommarnatten och växlar här ut på cyklingen som två i tävlingen, cirka 50 minuter efter. Sport som Skövde några minuter efter, ytterligare som trea. Cykelsträckan går först mot nordväst, ut från stan, för att sedan göra en loop söderut och runt hela Växjö till den östra sidan. Det finns fantastiska möjligheter runt Växjö att cykla, både landsvägscykling men väldigt väl för mountainbikecykling. Många grusvägar som korsar landskapet här som går i många olika riktningar, så att bara genom att röra sig på en liten yta kan du kombinera ihop väldigt många olika vägar och få en stor variation. Ska man då tävla här i mountainbikecykling runt omkring så kan det bli väldigt utmanande. Så det gäller att planera sin sträcka väldigt väl så att man slipper för mycket höjdskillnader och för många alternativ att välja på så man har tungan rätt i mun.
Out North Adventure Team gör en stark cykeletapp i gryningsljuset och har här vid älgspåret utanför Alvesta avancerat upp och ligger nu på fjärde plats. Duolaget Team Björkekär med Lisa Håkansson och Anna-Lena Axelsson i vacker soluppgång genom Härlöv. Ingenting kan stoppa Tobias, Evelina, Olof och Peter i Team Outdoor-experten i historiens första The Beast. De har nu också avverkat den kortare paddelsträckan i tävlingen och varit ute och krigat i över 20 timmar. Nu har de bara en sista löpsträcka kvar tillbaka och in till citykärnan där allt började. De fyra defilerar upp längs Storgatan och in mot målet, Out North-butiken, för ett varmt välkomnande. Klockan och vinnartiden stannar på 22 timmar och 7 minuter. Fantastiskt, det är alltid så himla skönt att gå i mål. Men nu var det extra skönt. Jag tror jag inte har käkat på 3 timmar eller något. Sista löpningen var väldigt jobbig, så det är jätteskönt att få vara i mål äntligen. Ja, det är skönt, var en målsättning. Gick i lås, taktiken fungerade. Och nu står vi här och det är ganska långt till de som är bakom. Det känns som en bra seger. Så vi körde på precis som vi hade tänkt och planen höll hela vägen. Så. Riktigt skönt laginsats. Karlstad Multisport Guld släpper inte andra platsen som de hållit sedan starten på cykelsträckan. Träckingen in genom Växjö går fort och de passerar mål på tiden 23 timmar och 16 minuter. Så skönt. Vilken stämning. Och vilket lag. Så det var... Det var jätteskönt. Out North Adventure Team avancerar ytterligare på de sista etapperna och tar hem bronspengen efter exakt 25 timmars kämpande. Sportsron Skövde Multisport kommer in till den efterlängtade målgången som fyra. Efter en fin insats i 2015 års The Beast. Lite kallt nu, men får röra på oss. Vi skuttar fram hela vägen i mål. Ja, antagligen. Eller inte. Se vad träningsverken säger.